Hej och välkomna till min lilla kanal, och nu har jag köpt Sims Vampyrer, eller vad det kan heta på svenska, i en tidigare video. Eller har jag postat den än? Jag är ju helt förvirrad. Men jag har någon gång sagt varför jag har spelat på engelska, och det beror på en mod plus att det finns fler namn på svenska. Nej, inte på svenska, på engelska. Men det handlar inte om nu handlar det om de här vampyrerna. Och jag har faktiskt väntat på det jättelänge. Jag har haft moddar till mitt spel som har satt dit olika vampyregenskaper som egentligen inte har gjort någonting. Vilket har varit lite frustrerande. Och nu har jag äntligen köpt det. För det har äntligen kommit. Det kanske har varit ute någon dag eller sådär, men jag har inte haft tid riktigt. Men jag ska bara gå och ta hand om ett behov som mitt barn har just nu, tydligen. Så kommer jag snart tillbaka. Ja, men nu var jag tillbaka. Var var jag någonstans? Jo, här har vi de olika sorternas vampyrer då, eller? Två tjejer och två killar. Vilka karaktärer kan det här tänkas vara? Jag kan drista mig till att undra om det inte finns lite nya hår och lite nya kläder säkert. Här står det. Nu ska vi se. Här står det, create vampires with all new create a sim options. Create vampire sims that are alluring or frightening. Choose their fangs and mysterious glowing eyes. And even customize a unique dark form to transform into an enraged or spooking other sims. Vadå, så då har man en annan form också som de förvandlar sig till. Skumt, skumt. Unleash supernatural powers. Earn and wield dozens of unique powers that give vampires the ability to control Sims' minds and conjure spiritual energy. Balance your skills by taking on weaknesses and unlock new powers. Okej, jag är alldeles för hypad för att läsa det där. Så, så här ska vi inte göra. Nu ska vi skapa en sim och se vad som finns i spelet. Varför blir det alltid en sim som man känner igen? Henne känner jag inte igen. Det var bra. Det blir bra. Då ska vi se. Hej och ho. För det första så ska hon vara en vampyr. Och då kan man göra de olika. Det här kom ju med en uppdatering tidigare. Grön. Har det funnits hela tiden? Jag vet inte. I don't remember. Men. Oj, blå. Det där tror jag blir jättefint. Så, shit vad smal hon var. Oh, teeth. Really? Vad är det här? Det är ju helt galna tänder. Vad kul. Det är ju helt irriterande. Alltså, jag har inte varit irriterad på det. Men gud, varför öppnar hon inte munnen när jag väljer här? Jag har inte varit irriterad på att det inte finns olika tänder. Men nu, när det finns olika tänder, så är jag liksom så här bakåt irriterad, om man säger. Vi tar de här jätteojämna tänderna bara för att vi kan. Men jag vill ju sätta... Hur gör man? Skin details. Har inte jag avaktiverat saker och ting? Tydligen inte. Men vi kan inte ha en vampyr med fräknar. Det funkar inte. Hallå? Vi kör bara vidare så här. Och sen så ska vi göra så här. Här ska vi gå. Vampires! Kolla! Alltså den här, jag vet inte riktigt om jag gillar den här. Försvinn. Det här håret. Men alltså det är ju alltså det var fint. Det här däremot tyckte jag var otroligt fint. Vad är den här då? Coolt. Cool grej. Den var ganska häftig, det håret. Det här med liksom, jaha, okej. Okay. Det här var häftigt också. Kanske inte för en vampyr. Jag tycker det här håret, det kör vi på, tycker ni inte? Men var ändrar man den till att det ska vara en vampyr? Hallå, hallå! Är det här någonstans kanske? Jag är så hetsig. Vad kan det vara? Vad är det? Finns det nya saker här? Ooh! Vampire family! This Sims wants to create a family of vampires. Okej.
här finns det också en ny. Master Vampire. This sim wants to become wise and powerful vampire. Okej. Okay. Jag bara tar dem. Popularity. Här finns det också en god vampyr. Den här simmen vill kontrollera sin törst och fortsätta vara så human som möjligt. Men det vill inte vi. Jag vill inte. Vad är det här? Powerful. Ja, det vill vi ha. Finns det något nya här då? Inga som var markerade i alla fall, men vi gör henne ond tycker jag. Och sen hot-headed kanske. Hon kommer bli helt hysteriskt jobbig att hantera, men det gör ingenting. Elak också. Hon är ond och elak. Det är jättebra. Vad är det här? Är det vampire? Men så kan jag inte göra den här till en... Vad jobbigt. Okej, är det vampire? Så han är så här, add a dark form to your vampire. Men om jag vill, jag vill ju att hon skulle vara en vampyr. Ja. Jaha. Men han får väl göra henne till, alltså, men fast, eller, åh. Jag blir så här, det här skinnet tycker jag så här, det här föds man inte med om man inte är vampyr. Right? Fast nu gjorde hon tydligen det. Den här killen, han är ju vampyr. Så då gör vi honom till vampyr så. Men innan jag förhastar mig alldeles mycket så ska vi minsann kolla igenom. Vilka kläder kan det tänkas kommit? Nu är det ju markerat här, men det här kommer ju till stads... Vad heter det? Det heter inte stadsliv. Ah, ja. Det kom till... Jo, stadsliv. City living. Ah, ja. Nu kom det vampyrer. Är det här, och nu är jag så här, jag blandar allt ihop. Så det här är ett game pack. Så finns det stuff packs som bara är grejer typ. Det här är ett game pack, vilket är typ inte en expansion, men det ger lite nya grejer. Alltså jag blandar alltid ihop expansioner och game packs. Så folk blir sura på mig. Eller, ja, jag tror inte folk blir sur på mig. Jag tror de snarare bara måste rätta mig och jag blir sur tillbaka. Anyways, den här fanns i massor med olika färger. Hon har ju någon lila grej i håret, så vill man ju typ matcha där, men det går inte. Jag får plocka fram mina nyvunna recolor skills senare. Oh. Really? Hon är ju knappt påklädd. Hallå? Okej. Så man kan ju gå runt så här då. Aha. Okej. Eller... This one. Den här var cool. Coolt, coolt, coolt. Det här var ju mindre coolt, men fortfarande inte så dumt. Vad är det här då? Väldigt enkel, stilren. Kan man behöva ha. Jag tror att jag köper den här. Vad är det för skillnad? Jaha, den. Ska jag ändra på den här? Det är klart man inte kan. Okej. Om vi tar den där hårfärgen så passar det. Oj. Så passar det bäst med rött här. Nej, inte den. Så här. Så, det här blir coolt, eller hur? Och sen bottoms. Vampires. Yes. Ja, jag gillar de här. Jag gillar att det blänker olika i... Ja, ni ser ju säkert vad jag menar. Jag gillar det. Det finns ju olika färger. Samma mönster alltihop, antar jag. Men de där var lite häftiga. Så finns den här kjolen som jag tycker jag känner igen. Men det kanske är från Sims 3 jag känner igen den. Jag är inte riktigt säker. Det finns olika färger. Den var... ja, den ser lite konstig ut här tycker jag. Men...
Här har vi riktigt coola byxor. I like. Oj. Finns även i brunt. Och ett par. Vad är det? Är det jeans eller? Ja, det kanske det är. De var rätt bra de också. Enda problemet här nu är att det är svårt att välja, men jag tror att vi väljer så här, va. Det här blir nice, nice. Fast eller det matchar inte riktigt här. Det här är typ blåsvart och det här är gråsvart. Det störde mig. Ah, ja, vi måste kolla om det finns några klänningar också. Och det gör det såklart. Inte speciellt förvånande skulle jag säga. Men vad är det här? Det ser ut som en pajaskostym. Är det om man är typ så här butler eller sådär? Eller? Den här finns också. Oh. Alltså den var ju jättefin. Vad finns det för färger? Oj. Alltså den här skulle man ju kunna gifta sig om man var en sim som skulle gifta sig. Och ja, alltså riktigt, riktigt fin klänning. Ooh, vampire dress. Alltså den här grunkan gjorde ju att det verkligen kändes som en vampyrklänning. Inte så himla dumt. Men nu hade jag bestämt mig för att hon inte skulle ha såna kläder. Sådär ja. Men hade vi tittat igenom allting verkligen? Har vi missat någonting? Här skulle du kunna... Just det, hår tog jag. Ni får ursäkta, jag är lite så här trött efter jobbet och så här. Och egentligen så skulle jag nog väntat lite med att göra den här videon. Men alltså, jag kan inte vänta. Det går inte. Men ni får... alltså, ja. Det är i alla fall förklaringen till varför jag kanske eventuellt svamlar lite grann. Här har vi i alla fall en hatt som man kan ha ifall man känner för det. Vet inte jag. Så att jag tar av den faktiskt. Accessoarer. Kan det ha funnits några? Svar ja. Ganska coola örhängen. Gör det? Eller finns det? Oj, ja, det var bara ett örhänge. Men det var desto coolare. Och ett halsband som inte syns när man har en sån här topp. Det var ju tråkigt. Så. Bara för att vi ska kunna visa halsbandet. Hallå. Men vad bra det går för mig. Så här ska jag tydligen trycka. Jag vill liksom... Alltså jag gillar att de har verkligen... Att det verkligen finns innehåll som passar. Alltså konstigt vore det annars. De har ju liksom... Det är deras jobb att göra såna här grejer åt mig. Så fint. Så att... Men... Jag gillade verkligen den där... Den här klädseln. Jag vet inte vad, men... ser ni vad jag ser? Vi måste ju kolla skorna, hallå. De här accessoarerna fanns säkert också. Det är väl den där. Och den syns ju såklart inte heller. Oh my hair. Oh min lilla gud. Sådär. Coolt. Coolt med. Men strunt är det. Nu ska vi ha skorna här. Nu ska vi se. Perks. Två par skor. Ett par sådana stövlar. Gillar de inte personligen, men de passar säkert till olika grejer. Och ett par sådana här stövlar. Jag gillar inte dem heller. Så det var ju synd för mig då. Vi får göra så här istället. Se om jag har några andra stövlar som kanske passar. Men vad är det här? Det här är ju också... Är de här nya? Jag tror inte hon ska ha stövlar till de här byxorna. Jag tror det är därför jag inte gillar dem. Men de här skorna gillar jag. Var kom de ifrån då? Ja, det är från City Living. Jag har bara inte lyckats använda dem än. Och de var fina.
För att jag har inte gjort någon sån här first impression grej för City Living, för jag tyckte att alla andra gör det ändå, så att ja. Nu ska vi se, vi ska ha kanske några heels tänkte jag. Alltså de här, de ser så fina ut på bilden, men de går liksom ner i marken på ett sätt som jag inte alls gillar, så det, jag använder aldrig dem. De där däremot, ja. Okej, okay, sorry, this might take a while. Nej, inga passar ju. De här kanske, oj. Om vi gör dem svarta. Var tog de vägen? Där. Kan detta vara någonting? Ja. Så där får det bli. Så. Då har vi väl gått igenom allting som fanns till tjejer. Till vuxna tjejer, ja. Ah, var det någon som tänkte på att det kanske finns nya grejer till toddlers? Så det borde inte göra det, men vem vet? Det verkar inte göra det. Nej, alldeles tomt och vi struntar i det. Så, nu har vi tillbaka vår fina, vad kan hon heta då? Men hej, jag ser ju inte. Vad står det? Araber? Amber! Ja, det är väl ungefär samma sak. Amberware. Ja, vi låter det vara så. Då kan den här killen heta Frost tydligen och... Va? Emiliano? Ray! Oh shit, han låter ju som en vampyr. Nej, han låter inte alls som en vampyr. Jag menar en... han låter som en zombie skulle jag säga. Så där. Jacka. Helt okej. Okay. Byxor. Alltså, men hallå, skärp dig Johanna. Du måste ju kolla igenom allting ordentligt, precis som du gjorde för tjejerna. Hallå. Tatueringar. Den här är väl inte ny. Den har vi väl sett typ tusentals gånger. Ja. Den här är markerad som ny. Aha, okej. Okay. Och den där. Det är bara för att jag inte har använt dem. Vad är det här? Jaha. Oj. Okej. Okay. Okej, okay, han fick lite tatueringar. Det blir fint. Vad är det här? En liten fågel. Okej. Okay. Men varför låter han som en zombie för? Det är inte logiskt. Ja, eller hur? Nej, inte den. I alla fall. Sen får vi gå här på toppar och titta ordentligt den här gången. Det här ser ut som en... vad heter det? Kockskjorta med den här sneda knäppningen. Ska det vara på det här sättet? Ska man ha den i köket? Eller... jag vet inte, vad tycker ni att det här ser ut som egentligen? Ja. Sen finns det här. Ja, med en liten dödskallgrej här. Väldigt färglös om man tar svart och vit på en person som inte har någon färg på huden alls. Kan ta röd för att det... ja. Och så den här skinnjackan då som ser ut som lite Indiana Jones eller någonting. Ja, okej. Okay. Här kanske det finns någonting spännande. Ja. Alltså, jag förstår ju att det inte finns lika mycket kläder till killar. För att, alltså, på något sätt så känns det som... i alla fall när jag ska klä på killar i spelet så är jag bara så här... jaha. Alltså, nu har han en tröja på sig, så nu är det färdigt. Typ. Precis när jag hade sagt det så bara, det här gillar jag! Alltså det där blev ju hans klädsel tror jag. Den här, vad är för skillnad på den och den? Det är inte mycket skillnad, hör du. Varför är det två olika för? Det är bara olika färger. Det är i princip samma. Var det aha, den här har ett mönster här och det har inte den andra. Men de kunde väl ha legat på samma.
Men han ska ha den här, men vi måste kolla byxorna, var de där och de där. Yes. Okej. Nej. Så. Han har alltid ytterkläder på sig. Apparently. Och några skor kan tänkas. These ones. Som han redan hade på sig. Ja. Fanns även i svart. Sådär, olika hår kanske, eventuellt. Ja, det fanns ett hår och det var det här. Jaha, men då får han väl ha det då. Ja, jag sa att du får gå och kissa då. Jag kommer att torka snart. Jaha, okej, då kommer jag. Har ni tänkt på förresten den här ådran eller vad det är här? Var kommer den ifrån? Är det nå... Vampire archetypes. What? Really? Oh, this is interesting. Ändras hans ansikte? Eller... Nej, det gör det väl inte, va? Det är bara... Det var därför han hade det där. Pointy ears skulle jag vilja påpeka att han har. Så ni vet. Oj. Han ser ju riktigt läskig ut. Här såg han inte så läskig ut. Men han hade ingen av de här till att börja med. Konstigt. Ja, nu är jag med. Nu är jag med. Här. Faces and skin tone. Det är där man är i normala fall. Sen så finns det skin details. Då fanns det ingenting. Men här finns det vampire brows. Okej. Vi kan köra bara lite grann så där. Vampire sockets. Så, oh shit. Jag blir så här rädd nästan. Åh, kolla. Det ser ut som gammal lera typ. Den var coolast. Det här tyckte jag var coolast. Kinder. Och det var där det kom ifrån. Såklart. Här kan man ju lägga till de olika. Det var den där han hade från början. Men jag tycker att han ska vara helt så här. Så att det ser ut som att han håller på och spricker typ. Scary vampire mouth. Oh shit. Även där fanns det en där det är fullt med sprickor och så här. Japp, bäst att vara konsekventa. Tänder. Finns, åh, just det. Och här finns det olika. För jag tyckte så här, det här tyckte jag inte alls var så som jag såg vampyrer för mig. Eller det här. Utan jag tyckte snarare kanske det här. Eller det. Varför inte både upp och nere? Coolt. Och sen fanns det makeup, såklart. Kollade vi ens makeup på henne? Nej, det tror jag inte att vi gjorde, va? Vampires. Nothing. Oj, det var inte den jag skulle ta bort. Det var den här. Då finns det sånt här smink, sånt där smink, sånt här smink. Ja, ingen av det passar ju direkt på min lilla kille här. Så att jag tycker vi tar bort allt smink från honom. Men jag är inte nöjd med de här ögonbrynen. Icke, sa Nicke. Oh. Nej, nej. Liksom. Kom igen. Nej. Hallå, kan du göra som jag vill? Nej, det går tydligen inte alls bra för sig. Jag tycker att det kan vara lite svårt att redigera simmar. Faktiskt. Ja, okej. Han får se ut sådär. Han ser ju ganska grym ut. Och sen så... Vad är det här då? Det här är väl nya ögonfärger då? Då har jag precis tankar om det. Jag borde kanske ta bort dem. Eller så borde jag använda dem. Eller inte. Eftersom det finns en sån här.
Det var coolt, fast alltså jag tycker de var lite för så här lysande. Ah, scary! Alltså han blev rätt läskig. Undrar om jag kan greja med öronen här. Ja, det kan jag! Oh shit. Coolt, coolt. Undrar om jag kan göra det på henne också som inte är vampyr. Har ni tänkt på det? Nej, det gick inte bra. För det finns ju liksom inte öronform. Gör det inte. Nej, men vi kunde ju kolla makeup när vi ändå är här. Se om det passar henne. Jag tycker ju inte riktigt det. Eller? Nej. Alltså seriöst. Nej, nej, nej. Bara nej liksom. Nu får ni skärpa ihop er. Liksom det här passar ju mycket bättre. Och sen en eyeliner. Kanske den där. Så där, kolla vad söt de blev. Och sen kinder. Ta den gamla vanliga. Nej, förresten, hon ska vara så här blek och sådär. Så, men då kanske den där passar förresten. Skillnaden är alltså så här utan. Oj, och så där med. Såg ni? Jag vet inte om man ser så mycket skillnad, men läpparna små. Yes, detta. Det blir bra. Och sen, vad kan vi ha kvar med honom då? Inga accessoarer finnes. Det var bara de där. Nej. Och inte här heller då, antar jag. Oj, det fanns faktiskt massa strumpbyxor som jag missade på henne. Men det blir lite konstigt. Varför är default liksom blå? Jag vet inte om jag gillar det här. Så där kanske vi så kan vi ha det. Yes. Ja, men då har vi väl skapat våra vampyrer här nu. Och han ska bli, alltså hon ville bli en mästarvampyr. Men för att han ska typ vilja det så kanske han vill skapa en familj av vampyrer. Står ju inte så mycket mer om det. Och om man då har en vampyr så fanns det inga andra så här. Men han kanske är outgoing. Och så kanske han är en snobb. Och så kanske han gillar konst. Så att han vill fylla sitt hem med det. Eller något sånt där. Men vad är det här för någonting? Det måste vi kolla. Oops! What? Vad är det här? Copy sim to dark form. Nej, what? Jaha. Och då kan man ändra så här, när han är lite så här skummel så kanske han andra kläder på sig. Kanske, vadå, kan man ändra? Han har större öron helt plötsligt. Det här är ju skitkonstigt. Så jag kan ändra typ hela. Oh, men i så fall då tycker jag så här att så här, det här är hans onda form. Och sen så, det här är ju hans snälla form. Och då så kör vi ju. Då får vi göra lite så här. Då är han lite så här snällare om man säger. Så här typ. Och så har han inte de där hemska ögonen. Utan då har han så här, såna ögon. Men vad är det för. Är det en smink eller vad? Är det smink han har på sig eller vadå? Det är bra att jag vet. Så. Okej, så där. Och så kanske han har andra kläder. Ah, inte vet jag. Tyckte inte jag att han skulle ha den där jackan på sig. Det här blir. Så, ja, inte vet jag. Nu är jag lite less på att skapa simmar. Så nu tycker jag. Vad är det här? Nej. Herregud. Spara de här. De får bara heta Wear och så delar jag ut det. Om ni vill ha de här så finns de alltså. inte för att jag känner att det var något mästerverk direkt, men varför inte? Så.
click the shake to save this out. Ja, det blir jättebra. Har du en bebis? En bebis. Är det din bebis? Mm. Och det är din. Och det är min också. Men var är min bebis säng? Ja, jag vet inte. Du får titta i ditt rum. Okej. Okay. Här är ju Sanmichuno och här har vi Forgotten Hollow som är det nya neighborhoodet. Ja, vad det nu heter. Hej och hå. Är det någon annan än jag som tycker att det här ser ut som The Goth Residence? Nej, just det, den finns ju i spök finns ju i den vanliga världen, men alltså, jag vet inte, jag fick den här känslan i alla fall. Här bor ju redan följt med folk. Count Vladislav Straud, den fjärde. Jaha, vad bra. Vi får väl testa... Nej, den här. Widowchild Townhome. Ja, den provar vi. Den ser ut. Vad är det här? Registered Vampire Lair. Vad kan det betyda? The lot registers as a vampire lair. The league will send various gifts from time to time through the mail service, only available in home residences. Okej. Okay. Ja, men vi flyttar väl in de här då? Mamma, ja. Sätt den nu. Vad bra. Ska du gå och handla med dockvagnen nu? Så. Ja. Ja, det var det jag förut. Då kommer jag med min bebis. Oj, jag har blivit alldeles snuvig. Alltså normala fall när man måste installera en ny pack på det här viset så brukar den ju alltid avinstall eller avaktivera alla mods och så här. Så jag tänkte inte ens på att det skulle avaktivera den, för jag hade ju tänkt att det skulle vara. Men nu är det aktivt. Och här kan vi alltså se det nya kvarteret. Här är vårt hus. Jag vet inte, jag tycker att det känns lite så här avskalat. Tycker jag. Men ja. Det var ju lite gulligt. Alltså man behöver inte ha, oj, vad är det som är där borta? Man behöver inte ha så här jättestort för att det är liksom, det blir ju större värld bara av att det finns ett nytt kvarter överhuvudtaget. Här är det minsann någonting som har ramlat. Här kan man sitta. Jag tänkte så att det här var ett sånt där träd som man kunde typ titta på och sen gå in i. Men det verkar inte som att man kan göra någonting. Här har vi en sim som inte mår så bra. Han har sizzling epidermis, vampires and the sun don't mix. Unlike solar cells, the sun will slowly drain a vampire's energy. Så han mår inte så bra just nu. Så... undrar om det finns faciliteter för honom. Åh, kolla. Det är smuts på väggen. Den spricker väggen. Och spindelväv bakom papperskorgen. Det gillar vi. Hallå, kan man inte gå ner? Nej, det kunde man inte, nej. Men var ska han gömma sig för solen då? Det var ingen som tänkte på. Vi har inte så jättemycket pengar, men vi blir ju ändå tvungna att bygga typ en källare till honom, känner jag. Och det första som vi kan göra är ju att kolla vad vi har fått för någonting att bygga med. Oj, det var inte jättelite. Det var en hel del. Här är ju trassliga växter som redan sitter på huset. Okej, okay. What is this? Den här är tydligen gratis. And why not? The long extinct cuckoo cuckoo now only resides in the glass display cases of scientists and eccentric wealthy individuals. Ja, okej. Okay. Ancient bassinet. Såna hade jag tittat. Ja. Men det är fint om de får en liten vampyrbebis. Nu ska vi se. Och det finns även, här ser jag, en liten leksaks... oh, fladdermus för små vampyrbarn. Så jag antar att de kan få barn då.
Fireplace, men vad jag egentligen letade efter, det var liksom så här, finns det så här typ en kista som man kan lägga sina vampyrer i? Det finns minsann såna här. Vad heter det? Gravstenar, heter det så? What is this? Finns det någon nytta med de här eller är de bara läskiga? Jag tror att de bara är läskiga. Drawback the richly woven heavy cloth of the century curtains and gaze into the transparent troubled panes adorning any home. Men jag har liksom en vampyr som håller på och brinner upp. Vad ska jag göra av honom då, har ni tänkt? Va? Det var liksom det som var hela pryls. Det kan ju vara så att jag bara är blind också. En orgel kan jag köpa. Ja, okej. Okay. Bra. Mixology. Ett badkar. Skåp och grejs. Jaha, okej. Okay. Men vi kommer ju vara tvungna att fortfarande liksom bygga en källare ungefär här. Man kan trycka på B så kommer man fram till väggar här. Väldigt praktiskt. Ungefär här ligger ju huset då. Så vi kan ju försöka bygga... men inte där vill jag inte ha den. Nej, aha, det var typ där jag kunde sätta den. Kan också sätta den så här. Vad händer om jag sätter på sån här nu igen? Då försvann min trapp säkert. Jajamensan. Oh. Jag ger ju snart upp här. Alltså. Alltså kan det vara så här? Alltså nu börjar vi om. Så. Kan det vara så att allt han behöver göra är att gå in? För om det är så blir jag lite sur. Här kan jag sitta. Vi provar det först. Du får göra vad du vill, kvinna. Men gå in då. Stå inte där och bara, jag brinner upp. Ursäkta. Oh, vad är det här? Vampire energy. Ooh, vampire uses energy to perform powers. Men vad är det allt han behövde göra? Det är fullt med fönster här. Och så bara, men det räcker bra. Det där var lite coolt. Hon har inte en sån, nej. Alltså det har buggat rätt rejält med sånt här som skulle visa sig vad det var. Tidigare kan jag tycka. För att jag har sett så här, vad är det för fel på mina plumbobs? Det där var det tidigare. Vad är det här då? Reward. Powerpoints. Åh! Vad är det här för något? Detect personality. Jag har 2 poäng. Hur får jag poäng? Emiliano will learn other sims' personalities instantly by using them in their frontal lobe. Okay. Bat form, self-explanatory. Move from hither to John and even find love as a sonar-wielding creature of the night. Oj då. Cast hallucination. Okay. Alltid välkommen. Eller occult student. Useless vampire energy. Vad är det här då? Take weaknesses. Varför skulle jag prova den kanske? Nu kan jag börja inte ändra heller. Nej, det går inte. Det är bra. Vad är det här? Undo changes. Nej. Sådär ja. Så då kan jag bli så här. Always move as bat. Vad är det här? Hur får jag sådana här? Fledgling, minor vampire. Ooh, what is this? jag har hoppats. Han har så här törst. Tänk om han är törstig. Han vill dricka på henne. Recall mortal life. What is that? Jag måste ju testa allting. Såklart. Oj. Och hon bara, jaha, vad gör han? Händer det någonting eller? Ja, vem vet. Vampire. Drink plasma. Compel for a small drink. Drinking from a same grounds some thirst, but other sims may react negatively. Oj då. Drinking deeply from a sim grounds more thirst, but other sims may react negatively. Men vi testar och bara, jag ska dricka för dig nu.
Bara för att vi kan. Sånt här blir jag lite störd över i Sims, att man kan få stå och vänta så här. Bara, men händer det något eller? Nej, händer ingenting. Vad är tråkigt. Kan man tvätta bort det här? Nej, det går inte. Men ska du bara sitta där? Hallå, sluta sitta där. Gör något då! Complain about sunlight. Men han dricker ju inte från adjö. Men han kanske inte är törstig då, eller? Claim to be master vampire. Alltså, vad är allt det andra förresten? Ja, men det är det vanliga, såklart. Men fråga om lov dem, det ska vara så himla kitsligt. Men hade jag vetat att alla mina hack och allting skulle vara aktiva så hade jag ju stängt av dem. No way, keep those fangs away from me. Shit, vad hon var känslig då. Tänk om han blir så här. Dark meditation. Show dark form. Ray! Då gick hon ut och sparkade soptunnan. Det var ju tråkigt. Nu då? Vad ska hon göra? Hon är typ arg. Aha, oj då. Men så hon vill såklart bli en vampyr. Discover a vampire sim and become friends with that vampire. If you get in their good graces, they may ask you to become a vampire. Så vi får väl försöka. Oj, hon får ju. Det här kommer inte bli lätt då. Eftersom hon är så himla sur av sig. Hon får ju försöka skärpa ihop sig. Vad är det här för en? Caleb Bator. Caleb. Ja, han ser ju ut att vara en vampyr eftersom han brinner i solen. Så att han får ju lov att komma in. Tänk om han dör. I really don't know anything more about vampires. Try searching on the computer. Han bara, nej, det är sol här. Welcome to the neighborhood. Ja, men släpp in han för guds skull. Jag blir så nervös att han ska dö på min trappa. Det vore ju så pinsamt. Dog han nu eller? Nej. Men släpp in honom. Det går inte för det är typ låst. Va? Vad menar hon? Det var konstigt. Får han släppa in honom då eller? Jag fattar inte. Varför går det inte att släppa in den här vampyren för? Jag förstår inte. Alltså jag förstår att han inte kan gå in innan jag bjuder in honom. Men om jag bjuder in honom. Måste jag köra greet först eller? Sabluff! Oj. Usch, här ute var det sol. Inte så bra. Vampire creation power. Gain power points to spend on the vampire creation power by using powers. Drinking from sims or recharging. Jaha, om man dricker från andra simmar får man poäng då, eller? By using powers, drinking from sims or researching vampire lore. Det kanske finns någon bok eller någonting. Invite in, tack. Men det går ju så här dåligt med den här kompell-grejen. Ah. Ja, men om inte han vill komma in, då får han väl vara där ute då. Alla möjliga problem. Jag vill att han ska komma in. Men, tänk om min vampyr. Vad händer? Det är den här som åker ner. Recover vampire energy by sleeping or using dark meditation. Då får man väl göra lite dark meditation då. Här ska vi se. Vampire dark meditation. Aha. Nice. Oj, vad fort det går. Man kan nästan tycka att det går lite för fort. Och nu gainar jag sånt här också. Det var ju bra. Och hon står här ute och blir. Shit, han brinner ju. Kan du komma in eller? Är det så himla svårt? Mock plasma search. Nej, men gör inte det. Hallå? Kan du komma in? Han kommer ju brinna upp på våran första trapp. Förskräckligt dåligt. Nu kommer han in i alla fall så kanske han överlever. Jag skulle ha gjort en snällare tjej. Sorry, I've never looked into it. Try out a search on the computer or the library. Vad är han då? Han läser någon himla bok. Men du kan ju kanske. Så man kan researcha så här vampire-grejs här.
Vampire Secret Search for information on vampires. Nu ska vi se. Finns det någon information om vampyrer här? Ha? Oh! Vampire lore skill. Anna. Den här går sakta men säkert upp. Anna. Ja. Sju stycken? Hade du dem där i? Okej. Okay. Var fick du de där nötterna ifrån? Av att skåra min familj när min stora. Okej. Okay. Ja, åt farmor. Åt farmor? Ja. Ja. Okej. Okay. Oj, unlocked vampire tomb. Emiliano has discovered the von Flavius Vampire Emporium while searching for vampires. He can now purchase Encyclopedia Vampirix Volume 1 from the computer under Vampire Secrets. Okej. Okay. Det lär vi ju göra. Okej. Okay. Purchase Vampire Tombs. Jaha, okej. Okay. Här. Vad ska jag med den till? Det behöver man säkert ha för att veta saker. Så, då har vi den. Var finns den då? Är den i bokhyllan nu eller? Eller är det i hans... Man vet ju aldrig var saker hamnar. Read. Tack. Han vill become a minor vampire. Men vill inte han ha en familj? Då måste man tydligen bli en sån här. Det verkar ju bra. Men hur går det för dig då? Du... Hon är ju i alla fall kompis med den här i alla fall lite grann. Så hon får väl göra snälla saker så kanske... Kanske möjligtvis att de... Att han... Vill göra henne till vampyren? Kanske, när han har läst färdigt. Coffins keep out all sunlights when closed. Emiliano can do something useful with that bit of info. Yes, but am I actually able to buy a coffin? För att jag hittade ju ingen... Jag letade efter en kista, men... Men jag sökte tydligen på fel sätt. Kanske... Vi har ju råd med den där och den var väl lite finare så vi kan ju ta den. Klart han ska ha en kista, liksom. Men var ska vi sätta den? Här i hallen. Oh my god, vilken stor plats den tar! Det går inte, kan man ha den utomhus? Nej men det är inget, det känns ju inte bra. Vi får väl göra det där. Vi får väl ändå försöka göra den där källaren som jag försökte göra. Kommer jag upp när jag gör så här? Oj. Det här... Men va? Gick det att göra så här ändå? Okej. Okay. Om det går att göra så där så tänker jag minsann göra så här. Det går dåligt för mig. Jag vill ju att trappan ska gå här. Ska det vara så svårt? Ja, antagligen. Vi gör så här. Jag har inte råd med den där förskräckliga trappen säkert. Här borta finns en liten nedgång till den här fantastiska källaren. Ser vi? Och där kan vi köpa en... Nej, det skulle jag ju inte göra. Coffin! Nu har vi inte råd med den snygga längre, men det gör ingenting. Här kan ha den, så. Hibernate! Det blir jättebra. Plufs! Hej! Hallå.
Oj, det kommer rök här. Ja, där sover han, ja. Vad gör hon så länge? Okej. Nu verkar det ju som att hon nästan kommer överens med den här killen. Okej, vad gör vi? Vad pratar de om? Chat with Caleb. Han är inspirerad, minns han. Ask to turn. Det kanske han inte vill göra nu när de precis har träffats. Han bara, meh. Nej, tror inte det. Hon bara, ska det vara så svårt att bli vampyr? Men då får väl de snacka på lite då. För det verkar ju som att de faktiskt kommer väl överens, de här två. Oj, var ska hon? Hon beställer mig här och läser en bok istället. Varför det? Ja, alltså jag skulle vilja att... Liksom, för jag tänkte så här, men hon kan ju bara inte vara vampyr från början. Vi kan göra henne till vampyr, men jag trodde att det bara var att göra det. Men tydligen så måste man typ bli kompis först. Så då får hon väl vara så här snäll mot han då. Så. Hon bara, kan du hänga här med mig? Han bara, då går jag. Ja, hej du. Hej då. Där var någon annan, ja. Så att hon får väl fortsätta limma på sin rumskompis. Och han är väl, han har väl sovit färdigt nu, eller? Ja, vi har fått en sån här powerpoint. Som inte räcker till någonting. Han ville ju faktiskt köpa något speciellt av de här. Purchase the Vampire Creation Power. Får jag den då? Vampire Creation Power. Vampire Creation Power. What? Finns den här någonstans, eller? Här är den. Vampire Creation. Då måste vi köpa den här först. Aha, okej. Okay. Aha. Säg halloj. Så. Vänta, vad var det vi köpte nu förresten? Det var... Det går åt mindre energi för honom. Hey. Okej. Okay. Det var du, mamma. Mamma. Mm. Jag tycker... Ha. Hej, vart tog han vägen? Alltså han teleporterar ju sig typ. Det är ju praktiskt. Var lite trevlig mot den här kvinnan då. Recall mortal life. Det betyder alltså inte att han ska dra det ur henne, utan han ska liksom minnas sitt dödliga liv tillsammans med henne. Kommer jag på. Att det är ju det betyder. Men jag vill att han ska dricka från henne. De får väl bli kompisar först då. Det går ju rätt bra. Men om det går fortare om man börjar stöta på henne. Oj, jag har... De här är liksom... aktiva. Om man säger. Det är MC Command Center. Där kan man välja att det ska vara alltid tillgängligt. Att skaffa barn och sådär. Och i en annan historia som vi spelar så är det praktiskt. Vad händer här? Ah, a new child of the night. As an elder vampire, it is my honor to welcome you to our family. Your new thirst for plasma takes some getting used to. Remember, thirst can be uncomfortable, but it won't kill you. Here are some plasma packs to keep you fed for the first few days. You stay out of the sun and you'll be fine. So thirst can kill me if you eller... Can you not tell me anymore? Nej, det kunde han inte. Så jag antar att... Nej, jag fick ingenting. What? Jag trodde väl att jag skulle få någonting liksom. Hallå? Ja, just det. Jag har inte tänkt på att han går ju runt i sin ondskefulla förklädnad. Men det kanske går bra ändå. Plant a plasma fruit. Och köp en diskmaskin. Jaha, men om hon skulle... Men det går ju rätt bra. De kanske blir vänner snart. Nu är de ju vänner. Kan hon be honom att göra henne till... Debate existence of vampires. Ja. Ask to turn, kanske. Men vad gör du nu? Bråka inte med honom. Ja, just det. Hon skulle debattera om det fanns. Kan du göra mig till vampyr? Han bara, nej. I'm sorry, Amber. I do not possess the power to turn others. What? Nej! Jaha, nu är jag med. Han måste ju köpa den här.
för att kunna göra Vampire Creation. Så jag har ju fokuserat lite tokigt, men jag förstår. Då får vi väl, men, alltså kan han då be henne att ask for permission to drink? Så kanske han får upp den här, så kanske han, ja, ni förstår. Sure, Emiliano, I offer you my breast. Åh! Han bara, glufs, glufs. Ah! Kolla. Yes, he is very hungry. Yes, apparently so. Och hon bara, det var inte så jätteskönt. Hon bara, nu får du sluta. Men kasta inte spindlar på mig. Tack. Jaha, så det här kanske tar lite tid. Så jag tror jag faktiskt jag får avsluta den här videon nu. Ändå. Men det här ska bli spännande att spela vidare med, måste jag säga. Det fanns ju mycket att låsa upp här. Så det kommer ta en stund. Jag kommer inte visa det i den här videon. Så hoppas ni också tycker att det här är lika kul som jag. Annars får ni ju spela någonting annat. Så tills nästa gång. Ha det så bra så länge. Hejdå!